saker. Nej, vad fan, det här är ju, det här är ju playground. Det är lite värdefull träning. Det är inte så att vi håller poäng direkt. Nej. Inte officiellt eller vad? Egentligen så borde jag ju laddat med M71 bomber bara för det, men det hade för sig varit väldigt kul. Du såg inte att det fanns luftvärn här, va? Men hallå, det är en efterbrännkammare där. Hur kan du... Jaha, jävla... Vad hade du gjort? Svenskar och deras säkerhetstänk, vet du. Det verkar som att herrn håller på att få en blydusch. Jag tänkte säga att de har inte träffat någonting i alla fall, men... De är bra på att hålla dig borta om inte annat. Men nu varnar den för någonting. Kan det ha varit radarhöjdmätarfel? Jag saknar säkert någon vital del också. Mycket möjligt att du gör det. Tillåt mig lägga till en vital del. Men nu får jag samma problem som dig. Det problem du rapporterade. Ja, att den bara puff och så är allting dött. Japp. Du hann skjuta ut det i alla fall. Jaja. Där var du. Jag fick i alla fall iväg en robot mot det, så alltid något. Jaha, vad tyckte du nu då? Ah! Jag tror vi är om en dead stick landing i den här allén här. Jag tror vi om att... Yes! Nej, nej, det kommer bilar! Han var nog inte beredd på att bli överkörd av en... Blue AI in Vulcan killed red player. Så de fick faktiskt credit för det dessutom. Så någonting måste de ju ha träffat. Ja, jag hade helt plötsligt ingen bränsle kvar. Det kan ju för sig ha berott på det andra också. Men det hade en massa ädra fel. Radarhöjdmätare och... Ja, nej, men jag hade inte känt någonting förrän jag skulle säga att de inte träffade någonting. För då sa det tok, sa det. Snacka om att du jinxade det hela. Ja, visst. Men det tog en bra stund innan de träffade något, faktiskt. Men jag hörde ju det här brummandet från radarvarnaren. Bara, vänta nu, vad var det för ljud? Alltså den här ryska rösten, för det första så tar allting de läser upp 3 timmar och sen så gör de det med liksom... Jag gillar det här, då så gillar jag att jag gillar det. Det är lite som att flyga med Lufthansa med andra ord, jag har väl berättat den historien. Nej, det tror jag inte. Jag flög... Man hörs inte själv tänka ens. När jag flög hem från Los Angeles 2015 så gjorde jag det med Lufthansa. Och strax efter start så kom pilotens röst in på radion och bara liksom att höll ett 3 minuter lång monolog på tyska. Därför att det är precis vad du vill höra, eller hur? En 3 timmar lång monolog på tyska. Och där har vi dig. Hejsan.
Och efter de här 3 minuterna är över, så står han över på engelska. Hello, we just passed a forest fire. Slut. Verkligen liksom slut. Och det händer igen när vi flyger över Grand Canyon. Så alla engelsmän, eller alla som förstår engelska, vilket är typ en minoritet på det här flygplanet, bestämmer sig helt, försöker liksom få en titt på Grand Canyon. Det har tyskarna redan fått, därför att tyskarna har ju fått höra en 3 minuters utläggning om just Grand Canyon. Jaha. Och, och samma sak över Newfoundland. Så det är liksom, vad fan? Kunde du inte köra, om du ändå skulle bara liksom kört det hela en halv mening på engelska, kunde du inte kört den först åtminstone? Så du att jag höll på att syssla med skogsjordbruk där, eller? Jo, tack. Jag tog nästan trädtoppen. Jag tror det har blivit av med motorn, så hostar den till och så kör den igång igen. Splash! Didn't see that one coming. Robot 24J. Den var fair and square. Jag hade ju tappat bort dig där, jag hade ju lite egna problem. Jag hade motsvarande problem, därför att följa dig på den höjden var fan inte enkelt. Tri Adil. Okej, okay, tack. Ungefär som jag väntar på clear to take off på Scramble. Är du kvar? Jag är kvar. Du disconnectade, ja, eller? Ja, den kraschade här. Ja, okej. Okay. Vi testar igen då. Uppfattat. Vi gör det. Han blev lite arg på mig för att starta utan clearance, uppenbarligen. Han sköt ner dem i kyrkan. Clearance, clearance. Roger, roger. Jag lägger mig omloppsbanan tills du har kommit tillbaka. Yes. Se till om jag ska, eller en sak som jag måste protestera lite mot, det är att vissa flygplan är bundna till nation, så jag kan liksom inte lägga till vilket flygplan som helst. Det stör mig lite att jag till exempel måste lägga till F-15 under USA och motsvarande. Det var därför vi tillfälligt bytte sida. Eller tillfälligt och tillfälligt. Välkommen tillbaka. Tackar, tackar. Men jag vill fortfarande ha den där F5-an alltså. F5-an borde gå och köra som ryss. Vad sa du? F5-an borde gå och köra som ryss. Ja, alltså F5-an går och köra som flera olika nationer. Så det är inte det jag är orolig över. Det är bara det att jag inte vill betala liksom 600 spänn för den. Utan jag får invänta nästa rea och jag vet inte när nästa rea är. Sen så är det ju så att F5-an ingår ju också i det här nya Modern Air Combat-paketet. Det är bara det att det kommer ju inte vara samma sak som en simulerad F5-a. När det kommer till liksom plan som MiG-21 och liknande, så har jag inga problem med att köra liksom den spelversionen. Men F5-an respekterar jag tillräckligt mycket för att faktiskt vilja lära mig flyga. Ja, ryssarna hade ju en F5-a, menar jag. Vilken då? Va? Vilken F5 då? Jag vet inte, vad hade iranierna? Ja, men Iran hade ju F5. Ja, men det ska sägs ha kommit därifrån.
Och så där överraskar man någon när de startar. Ja, som spanade och allt. Men man har inte i värsta bakåtsikten alltså. Nej. Å andra sidan, jag är det. Jag vill nästan säga att jag kan Viggens döda vinkel vid det här laget. Och det är verkligen snett bakifrån. Åh, vi startar från kortbanan idag. Misstag. Vad fan? Vet du ens vart jag är? Vart jag är? Vart jag är? Nej, jag vet inte ens var jag är. Jag vet bara att den här jävla maskinen är out of trim, så det är bara helvete. Låt mig fixa det åt dig. Men jag tror jag landar här då. Japp. Jag måste återvända till basen, men jag tror att jag har hämnat tillräckligt för att du besökte mig på flygfältet. Saken var den att, du vet väl att du kan paddlocka mig, eller hur? Det kan jag säkert, men... Tryck på FM! Jag kör ju med track IR, så jag vill ju slippa sånt. Okej. Det är liksom ditt val. Eller jag vet inte ens om man kan göra det om man har track IR. Det liksom blir väl konstigt. Alltså du kan inte paddlocka från cockpit. Utan du, om du paddlockar så går du i extern view och får syn på folk i det viset. Men det fungerar bara på plan som är inom ett visst avstånd, och just nu är jag utom räckhåll faktiskt. Jag tror att den här kärnan går mycket fortare om man fäller upp ställan också. Det tror du? Mm. Jag ger dig en chans att få syn på mig. Jag fäller lite facklor så att du... Så att om du får syn på dem så har du i alla fall en ärlig chans att jaga ikapp mig. Men han kanske inte såg facklorna? Nej, jag var nog upptagen med att försöka klära min röv. Vi prövar några till. Såg han facklorna nu då? Nope. Okej. Jag ska förresten se hur... Ja, jag är hyfsad när det kommer till bränsle.
Har du motorproblem igen? Så fort man försöker svänga. Akta höghusen. Jag tänkte jag skulle se om du ville flytta in i någon av dem. Det vill jag faktiskt inte. Ja, man kan tro det. Jag har en tillräckligt bra lägenhet som det är. Wow! Jag tror jag flyttar in. Det där var faktiskt väldigt roligt att se. Jag tänkte jag skulle ta dig i korsningen här, du vet. Ja, det var lite för tajt. Vad jag gör just nu är dumt. Ja, jag såg dig i backspegeln till och med. Ditt luftförsvar var dock lite segt på att svara. Ja, jag har väl inget. Jo då, jag kommer ihåg att jag placerade ut med tanke på att jag faktiskt skulle spela röd. Så givetvis har jag placerat ut luftförsvar. Det ska stå en kyrka där på startbanan. Kilka är inte mycket till att hänga i julgranen. Fast det är inte en Vulcan 20 mm heller för den delen. Nu frös mitt spel. Vi får se om jag återkommer eller om jag kraschar. Nej, jag är tillbaka. Så en robot mindre och en robot som jag inte tror att du överhuvudtaget såg. Jo då, jag såg den allt. Bra det. Jävla säkringshelvete. Det är därför man har säkringen kopplad till triggern. Ja, men det kan inte jag så då. Jag har bara one stage trigger. Ah. Unexpected jihad. Jag vet inte varför, men någonting i själva fysikgrejen av att se de båda planen sitta ihop i luften var fullständigt svara. Vad i helvete liksom. Erkänna att den var kul. Ja, det var skitkul. Du hann inte se roboten som gick precis förbi under, eller? Jo, den såg jag allt. Ha ha ha!